och välkomna hit. Min dotter Julia föddes med gomspalt och det där var en värld som jag inte hade en aning om från början. Och det blev en chock. Men hon hade turen att vara född i Sverige och blev snabbt opererad. Men det är också därför som både Julia och jag blev väldigt engagerade i Operation Smile och följde med på en resa till Madagaskar. Där mötte vi barn som inte har fått operationer. Det här är lilla Klara, ett av de barnen som vi följde, Julia och jag, från att se ut som ni ser nu till att få ett helt nytt liv och ett helt nytt ansikte. Vi åkte dit sen på vår andra resa för att se resultatet av operationen. Och det var fantastiskt att få se hur Klara såg ut nu. Och det är klart att vi var bara åskådare. Vi har försökt att synliggöra de här problemen genom en dokumentär som sänds ikväll i TV4 Fakta klockan 21.00 och ligger också på TV4 Play. Men de stora hjältarna är naturligtvis läkarna som åker ut som volontärer på sin fritid och opererar. En av dem har jag här, Petra. Välkommen hit. Tack. Petersson som opererade Klara faktiskt. Och jag stod bredvid, jag tror alldeles jag klarade det, men det gjorde jag. Det var modigt. Ja, det var modigt, men det var fantastiskt att få se ditt jobb. Du har varit ute på flera uppdrag, eller hur? Ja, jag har varit ute på 6-7 uppdrag och tillsammans då, inte bara med plastikkirurg utan med anestesiläkare, anestesisjuksköterskor, avdelningssjuksköterskor och logopeder och tandläkare. Det är ett helt team som skickas ut. Ja, det är det verkligen. Mm. Från hela världen kommer sådana här sjukvårdsteam och ni gör ju ett fantastiskt jobb. Vi bara stod och gapade, Julia, och tittade på det här. Men det är ju faktiskt så, ni packade ju upp ett helt sjukhus när ni var på Madagaskar. Mm. Precis, för att kunna operera under samma liksom, säkra förhållanden som vi gör på hemmaplan så att säga, så, och inte tulla på säkerheten någonstans, så krävs det att man har med sig utrustning som håller tillräckligt hög standard. Och det kan man göra, det är inte så svårt. Man får bara packa ihop allting man behöver och det där sköts centralt ifrån och man ser till att allting finns som man behöver. Men du, det är också ganska långt ifrån din vanliga arbetsmiljö. Du står ju på Karolinska sjukhuset och opererar inte så ofta, för det föds inte så många i Sverige eftersom vi inte är så stor befolkning egentligen. Nej. Men det föds ungefär lika många i världen med den här typen av missbildning. Precis. Var tredje minut föds det ett barn med läppkäk och gomspalt någonstans i världen. Mm. Och det är ungefär 1 på 500 levande födda barn som har någon typ av spalt som kan vara olika, se lite olika ut. Mm. I Sverige innebär det att det är ungefär 200 barn per år som föds med någon typ av läppkäk eller gomspalt. Och då opererade ni stod tre i rad. Mm. Tre kirurger, narkosläkare, tre team opererar från tidig morgon till sent på kvällen. Ja, precis. Det är ju så att när vi kommer till på ett uppdrag, då behöver vi ju liksom operera så många vi bara kan på så kort tid som möjligt. Och då gör vi det genom att utnyttja de lokaler som finns till 100%. Och det innebär att det inte alltid kanske perfekta förhållanden. Det finns inte alltid AC eller ganska sällan. Men om man utnyttjar det utrymmet som finns på salarna till 100%. Men det går väldigt bra att göra det. Och det blir inte någon högre infektionsrisk faktiskt, vad man kan se på de här uppdragen i de här länderna i alla fall. Det jag fick vara med om, vi ska titta på ett klipp här från resan. Men det jag fick vara med om är ju det som syns väldigt mycket. För de här barnen blir ju så tydligt utpekade och mobbade och göms undan i vissa länder. Och det är ju liksom läppspalten. Sen finns det gomspalt som man inte ser som egentligen är allvarligare, eller hur? Ja, gomspalten är allvarligare så tillvida att om bebisar som föds med gomspalt inte får rätt hjälp och man inte informerar mammorna om att man faktiskt inte kan amma ett sånt barn i de allra flesta fallen, så kan de barnen till och med bli uttorkade och dö. Så att vi ser faktiskt lite färre antal gomspaltbebisar än vad vi skulle kunna räkna med egentligen. Så att en del av dem klarar sig nog inte det första levnadsåret eller blir väldigt, väldigt undernärda. Ett av de barn som vi följde var ju en liten pojke, Herziana, som var 5 år när vi träffade honom första gången. Men han såg ut som han kanske var... Mm. Han vägde som en 1-åring i Sverige ungefär. Mm. För att han hade blivit matad med sockervatten, tror jag det var.
Vilket är vanligt. Ja, när inte informationen finns så gör ju föräldrarna så gott de kan. Och då det är inte säkert ens man har mjölk och absolut inte ersättning att ge. Och som sagt, det är inga speciala flaskor och sånt som faktiskt behövs. Och jag kan säga att amma ett barn med gomspalt, som någon sa att det ska gå, det gick inte. Nej. Det gör det ju inte. Det blir inget sånt där tryck i munnen som man behöver. Vi ska titta bara på ett litet klipp ifrån dokumentären som sänds ikväll om vår första resa till Madagaskar. Salama. Salama. Hej. Clara. Baba. Isa Julia, de Isco, Fatlan, Fatlan, Tam Isa på lakin. Hej, där är han. Hello. När jag såg den här lilla pojken så förstod man inte att det var han först. För vi skulle ju träffa en 5-årig pojke. Men han är ju så pytteliten. Han väger, vet jag nu, 10 kilo. Och det är väl ungefär vad en stabil 1-åring väger i Sverige. Och det var dramatik där första gången vi kom. Därför att Sihanna visade sig ha dubbelsidig lunginflammation. Och kunde därför inte få narkos. Man tar ju inga risker. Mm. Nej. Men han fick en ny chans, ska vi säga. Varför gör du det här? För att det är klart att när man ser dig så ser man ditt engagemang. Men varför bestämde du från början att åka? Ja, framförallt så var det för att jag har nog alltid önskat mig att kunna få ta med mig min utbildning och min specialistutbildning ut och kunna använda den där den verkligen, verkligen behövs. Både genom att operera men också att utbilda så mycket som möjligt. Sen tycker jag att det är fantastiskt kul att få komma och uppleva såna här helt nya för mig världar. Jag gick skolan sista 2 åren på gymnasiet i Afrika och har alltid sedan dess önskat att få komma tillbaka och ge tillbaka någonting också. Sen var det såg ju både du och jag, det är ett av världens fattigaste länder, Madagaskar. Mm. Och de har inte skor på fötterna, de kommer från hela landet för att ta sig då till den här så kallade screeningen där man får stå i kö. Mm. Och det är ju tufft, det får man se i dokumentären att där måste du och andra läkare sitta och välja ut, för alla kan inte få operation. Mm. Ja, det är den värsta delen på det. Det är den dagen när man måste meddela de här barnen och familjerna att just deras barn inte kan få operation den här gången, så är det ju tungt förstås. Mm. Sen försöker vi ju tala om för dem att det kommer finnas chans att komma tillbaka igen, och om de inte har möjlighet att ta sig dit själv, att man kan försöka hjälpa till med busspengar till exempel ibland och så. Mm. Att de kan få en ny chans. Du sa till mig när jag stod där bredvid dig och tittade på hur man bygger ju det här i ett lager på lager, lärde jag mig av dig. Mm. Därför att det är ju som en hård liten, vad ska man säga, miniläpp som har blivit en konsekvens av det här delade. Mm, den där lilla miniläppen på Klara, den är ju precis i mitten. Mm. Och där saknas det muskel, så att man måste rekonstruera muskeln framför allt som man har runt munnen. Mm. Och sen så måste man ju då få till det i huden också. Så att det är ett hantverk. Du hade bra i syslöjd, kommer jag ihåg att du berättade för mig. Och det kan man faktiskt se. Vi ska titta faktiskt på när Julia åkte tillbaka till Klara, som vi hade tänkt på så mycket. Och naturligtvis också Herziana. Men det vi ser nu är när bussen kommer med de här 2 barnen. Och då har vi ännu inte sett resultatet efter operationen. För vi lämnade Klara gråtande med en svullen mun. Men så här såg hon ut när vi kom tillbaka. Vi väntar spänt på att bussen ska komma. Klara behöver nu en gomoperation. Herziana hoppas få en ny chans för sin första operation i läppen. Jag ser henne med röda koftan. Men är det den? Nu är den. Jag ser henne där. Ser du? Ja. Ser du henne? Ja. Men där kommer hon. Hej, Klara! Hej! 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 Hej
It's good. It's so fin. Yeah. Yes, look at me. Titta så fin du är. How nice you look. You're so good here. It's great. Och där är han. Titta, där kommer han. Hi. Hi, how are you? Hey. Hey, what's up? Hey. Hey. Operation smile. Operation smile. Can you say smile? Yeah, smile. Yes. Yeah. Good. Hur känns det, Elin? Det känns liksom inte så konstigt. Nej. Alltså det är jättespännande att se. Men visst är hon fin. Alltså, det är som hon passar bra i det, ja, tycker jag. Det ser nästan ut som att hon har sett ut så hela, ja, tiden. Så har du velat oss i livet. Ja, titta. Emma Lou? Och Julia? Ah, fantastiskt. Wow. Vad fina. Thank you. Ja, det var många tårar där. Och en belöning verkligen är det, ja, väl för dig att få se det här. Ja, men verkligen, såklart. Mm. Jag har bjudit in en annan person som sitter här också, som jag träffade faktiskt när jag var andra gången i Madagaskar. Och det var Kurt Holmbäck. Välkommen in här. För du har läst och hört om Operation Smile och bestämde dig för att, vad ska man göra med alla pengar man har tjänat? Men man kan ju hjälpa till. Så åkte du dit. Ja, jag fick förmånen att åka ner, ja, till Madagaskar. Och det var jag träffade dig, hade du tickt ihop en massa skor. Stämmer. Kommer ihåg, som du delade ut där till de, alltså alla som var barfota. Men du har också skänkt mycket pengar. Ja, för mig är det mycket pengar i alla fall. Som jag har, man ska säga att det är ungefär 2000 kronor drygt för att göra en sån här operation. Så att det är inga dyra pengar för ett liv. Varför gjorde du det? Jag läste i Hemmets journal en artikel där Jörgen Hildebrandt, en fotograf, var nere på sin fjärde resa, tror jag. Och det var en intervju med honom som fick mig att förstå att här kan man hjälpa barn och visserligen tonåringar också till ett helt nytt liv för så små pengar. Och det var fascinerande att läsa. Och det gjorde att jag tog kontakt med Jörgen. Och då kom vi fram till att jag skulle nog ta en kontakt med Operation Smile i Stockholm och erbjuda den här summan som han och jag hade pratat om. Och sen få åka med ner på visserligen egen bekostnad och se och uppleva det hela. Du tog med din son också? Jag tog med en av mina barn. 240 000, också. Det räcker till många operationer. Vad tänkte du när du såg, du och jag möttes av den här långa, långa kön med alla som hoppades få en operation som stod där och väntade? Ja, det var ju beundransvärt att se alla som jobbade, ja, som skulle hjälpa till och få, inte alla opererade eftersom man inte hinner med. Men i alla fall, jag tror det var 160 stycken av 550 som var screenade. Mm. Så det värmer ju en att man vet att man hjälper till att några får en operation. Sen vi har några bilder, Kurt, så kan vi titta lite grann här på... titta där. Där går du runt på den här, vad ska man säga, anläggningen som ju också är sjukhusets anläggning. Mm. Och så träffade du folk där. Ja, det var i det här fallet så gick man med patienterna från olika stationer när de höll på att skrina. Så det var vissa avstånd så att de hittade inte själva. Då fick man vara med och hjälpa till. Och sen fick man också vara med och hjälpa till att bära från operation till uppvak och från uppvak till salarna. Så att man var sysselsatt faktiskt. Så du gjorde med nytta till. Med den Ja, pengarna. Det tycker jag. Det hade jag inte trott när jag åkte ner, men de satte en i arbete. Så du har sagt också att du själv växte upp ganska knapert. Ja, jag växte upp med mycket problem, kan väl säga, som jag inte ska gå in på här. Men det gjorde väl också att man kanske tänker på andra. Mm. Det ligger nog i botten att jag tycker det är roligt att ge. Och av någon underlig anledning, ju mer jag ger, ju mer pengar kommer in. Så att det finns en automatik som någon sköter om, tror jag, där uppe. Så det känns bra. Mm. För det är bra att säga att det är väldigt ganska lite pengar som behövs för att de här barnen ska få en framtid faktiskt. Mm. Den lilla pojken här sena, det kan vi kanske avslöja, att han fick sin första operation och förhoppningsvis får han gomspaltsoperation också. Han går inte i skolan för han är så mobbad. Mm.
Har du hört sen efteråt hur det har gått? För du har ju varit med flera gånger med de barn som du har. Ja, till exempel Klara vet vi att hon fick gå i skolan och fortsätta i skolan. Men det är just det här att som Herzianas pappa berättade, han ville inte liksom låta sin son gå i skolan därför att han förstod att han blev så mobbad och inte utsätta honom för det. Men det är klart att då finns förhoppningen sen att alla de här barnen som blir opererade ska kunna fortsätta gå i skolan och kunna få en möjlighet att inte bara få en utbildning utan förhoppningsvis en familj, arbete och så vidare. En kvinna som jag fastnade för, vuxen med tre barn, fast ung, jag tror hon var 20 år, hon sa att hon längtade efter att få kyssa sin man. Så det var väldigt gripande historia. Men man kan väl också säga att målet är egentligen också att utbilda andra inhemska kirurger, för det fanns typ två kirurger, tror jag, plastikkirurger. Som är specialutbildade just på läppkärl- och gomspaltskirurgi på Madagaskar. Det kan finnas några till, men väldigt, väldigt få. Och som sagt, man behöver utbilda både kirurger och anestesiläkare. Det går ju inte att söva så här små barn om man inte är specialutbildade narkosläkare. Och all kringpersonal behöver också utbildas. Så att det är jättebra om man kan göra speciella utbildningsuppdrag där man kanske inte hinner operera så många patienter för att man ska kunna utbilda istället. Så båda sakerna behövs. Ja, fantastiskt att ni kom hit, och vi är glada, både Julia och jag, att vi fick göra den här resan. För att det kommer att vara minnen för livet. Och som ni såg kan man hjälpa med ganska små medel trots allt ett barn till ett nytt liv. Ikväll alltså sänds dokumentären i TV4 Fakta 21.00, och så ligger den också på TV4 Play. Missa inte det. Tack ska ni ha.